Men du vann Glomer. Ja, det är bra. Nu har du fyra stjärnor, små stavar. Och så går... Nej, för fan, vänta lite med det där. Stanna vid stenen och vänta på igelkottarna. Och så, där hoppar det. Hoppa! Bra! Bra, Lissen! Fan, tågar jag, ja. Ja, men nu har du spelat länge. Nu är det väl min tur, va? Jag får fan spela upp en 2 minuter snart. En annan har bara suttit och knussat 0 timmar. Det är skillnad på folk, tänker jag. Hör du, vänta! Stanna där, Anna! Se den där röda hyddan. Men gå in i, då blir jag dödad. Nej, vadå då? Det är de där lurpösarna som är där inne, de är måste nu. Gå in där då, de är allierad måste. Gå in då, jag lövar det, ja. Så ja, ska vi se vad som händer. Ja, nu dog jag också. Mäna då, man var inte måste om ändå då. Nej, bra, då får du flytta, nu är det min tur. Yes, det gick in i röda hyddan. Tänk alla, jag var inte måste om där. Mäna då. Ja, men nu är det min tur. Nu ska vi gnugga jävlar i min själ. Ska vi se. Stelman Jones heter jag i det här spelet. Sopp inloggad. Då kör vi. Nu är vi på G. Nu är vi på G. Nu ska vi se på en som kan varva. Ja, vad fan i helvete. Nu dog jag ju. Ja, men för fan, du gick in i röda hyddan som jag gjorde. Ja. Är det något fel där då? Jag kanske trivs i den där hyddan. Jag trodde de var borta igen när du hade varit där och blivit slaktad. Fan. Tack, jag tar inte den där jävla lurvpösarna. Och mörs där inne där. Du har gjort om alla jävla facklor. Hur fan ska jag kunna se någonting då? Fan, det är ju dagsljus ute för fan. Gå runt med facklor. Tänk vad meningslöst. Inte en fackla kvar. Det är klart som fan att jag ser den där jävla asen. Och vart alla svärdena då? Som jag samlar på mig. Det är ju för fan knivskarpa svärd jag haft. Och nu har jag ett skitigt gammalt jävla lasso. Hur ska jag knyta ihjäl dem? Vill du det? Är det lätt det? Knyta ihjäl den där lurpasen. Den är ju vrålstrid i de där jävlarna. Hur många gånger har inte jag bara varit inne i röda hyddan och samlat kraft? Och så står de jävlarna inne där. Det borde vara en friad zon för fan. Fan vad meningslöst. Men tänk att det ska vara ett jävla spring. Hej. Hej, jag vill prata med Tommy. Ja. Alltså, det är du igen. Jag skulle ha lite ersättning för cykeln. Ja. Du såg väl för fan vad som hände med den? Den är ju totalt utbränd. Ingenting kvar av det där. Nej, och jag kan inte göra någonting åt det här. Den är totalt utbränd. Bränd. Ersättning och ersättning och ersättning och ersättning och ersättning. Ser ut som en jävla ersättning, ja. Va? Jag kan inte få att vi råkar ta eld. Det var den bästa cykel jag haft. Jag har haft mycket roligt med den där cykeln. Jag älskar den. Oj, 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 mannara. Jag cyklar jättelångt på en gång. Vi, jag och Lissen. Han för fan inte ett ansvar för vad vi gör längre. Vi slåss med lurvpösar hela dagen. Och du kommer hit. Och jäglar. Och mässer. Över någon förbannad jävla cykel som det var på bakhjulet på i Hultsfred. Va? Ta här från. Ska inte svara här heller. Dra åt helvete!